Sverigedemokraterna. Svar på interpellation 350 av Mikael Damsgård, Moderaterna, angående säkerhetsbrister vid SIS ungdomshem. Ordet går först till socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Mikael Damsgård har frågat mig om jag är beredd att verka för att ansvaret för den slutna ungdomsvården överförs till kriminalvården och om jag anser att det är lämpligt att personer som är dömda till sluten ungdomsvård för allvarlig brottslighet är placerade på samma institutioner som ungdomar som har placerats av socialtjänsten enligt LVU och vilka beslut avseende detta jag är beredd att fatta. I Sverige har vi en lång tradition av att inte döma personer under 18 år till fängelse. Den slutna ungdomsvården ska förstärkas och förbättras. På de särskilda ungdomshemmen finns redan behandlingsmetoder och behandlingsprogram som är särskilt anpassade för unga och det finns även en väl fungerande skolverksamhet. Jag, liksom Mikael Damsgård, finner det olämpligt att unga som dömts till sluten ungdomsvård ska vistas på samma avdelning som omhändertagna ungdomar enligt LVU. Regeringens bedömning är att en separation mellan LVU och LSU-ungdomar ger ökade möjligheter till en säkerhetsnivå som är anpassad för respektive placeringsgrund och som leder till en ökad trygghet för både ungdomar och personal. Mot bakgrund av detta gav därför regeringen i oktober förra året Statens institutionsstyrelse, SIS, i uppdrag att planera för inrättande av differentierade säkerhetsklasser inom myndighetens särskilda ungdomshem och att vidta säkerhetshöjande insatser vid de avdelningar där dömda högriskungdomar vårdas. Som en konsekvens av regeringsuppdraget fattade SIS generaldirektör den 18 januari i år ett beslut om att LSU och LVU-avdelningar ska delas upp inom hela SIS samt att ungdomshemmet i Södertälje och i Kalix ska få högre nivå på säkerheten än vad som funnits tidigare på SIS. Det säkerhetshöjande arbetet på SIS har således påbörjats och vi kommer nogsamt följa detta arbete. Säkerheten inom SIS är oerhört viktigt. Det våldskapital som vi ser i samhället och bland vissa gängkriminella ungdomar idag hade vi inte för 10-15 år sedan. Regeringen avser att inom kort tillsätta en utredning som ska göra en översyn av regelverket kring den slutna ungdomsvården. Vårdtiderna ska motsvara brottslighetens allvar och möjligheterna till stöd och kontrollåtgärder efter frigivningen från ungdomshemmen behöver förbättras. Återfallsfrekvensen ska minska och miljön på de särskilda ungdomshemmen ska vara trygg och säker för såväl ungdomar som personal. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Mikael Damsgård, Moderaterna. Varsågod. Fru talman. Jag vill först tacka statsrådet för svaret. Den här interpellationen föranleddes av ytterligare en rymning från den slutna ungdomsvården. Denna gång i mitt hemlän Västmanland. Tisdagen den 12 januari rymde en ung man från Sundbo ungdomshem utanför Fagersta. Enligt uppgifter i media är den aktuella personen dömd till sluten ungdomsvård för två fall av mordförsök. Det ska dessutom varit den tredje gången samma person rymmer. Det här exemplet kan möjligtvis avvisas med att det är anekdotiskt. Och politiska beslut bör ju rimligtvis inte grundas på anekdoter. Men dessvärre sätter det här exemplet tydligt fingret på den problematik som Statens institutionsstyrelse och den slutna ungdomsvården står inför. Det man ska ha klart för sig när man talar om den slutna ungdomsvården är att det handlar om personer som har blivit dömda för mycket allvarliga brott. Det handlar om rån, grov misshandel och våldtäkter. I vissa fall mord eller mordförsök. De som avtjänar påföljden sluten ungdomsvård var förvisso minderåriga när brottet begicks. Men av de som idag är placerade av Statens institutionsstyrelse för att avtjäna den här påföljden så har 2/3 hunnit fylla 18 och är myndiga. Att bli dömd till sluten ungdomsvård är naturligtvis ett straff för den enskilde. Men det är också en möjlighet. En möjlighet att klippa banden till kriminaliteten på hemmaplan, att slutföra sin skolgång och att bli fri från droger. En förutsättning för att kunna bedriva en
En väl fungerande vård för de unga som har blivit dömda till LSU är naturligtvis att de finns på plats där vården ska bedrivas. Det är då bekymrande att det bara under förra året rymde 26 personer från den slutna ungdomsvården, varav i några fall det var regelrätta fritagningar. Vi ser en samhällsutveckling där brottsligheten kryper allt längre ner i åldrarna. Allt yngre barn rekryteras av kriminella gäng, där minderåriga ibland också står för mycket allvarlig brottslighet. När gängkriminaliteten tar sig in på ungdomshemmen behövs ett helt annat fokus på säkerheten än vad som hittills har varit fallet. Moderaterna har därför föreslagit att kriminalvården ska ta över ansvaret för den slutna ungdomsvården och att verksamheten ska bedrivas inom en särskild enhet inom kriminalvården. Vi har valt att kalla det för särskilda ungdomsfängelser. Det kan möjligtvis låta provocerande för en del, men det sätter ändå fingret på vad det handlar om. Säkra anstalter, anpassade för unga, ibland minderåriga, och där det finns förutsättningar för att bedriva den vård, behandling och utbildning som krävs för att de här ungdomarna som blivit dömda för allvarliga brott också ska kunna återanpassas till samhället. Regeringen aviserade för några veckor sedan att en ny utredning om den slutna ungdomsvården ska tillsättas. Jag vill därför fråga socialministern om hon är beredd att verka för att utredningen även ska titta på frågan om den slutna ungdomsvårdens organisatoriska hemvist. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag tror att Mikael Damsgaard ju mycket väl känner till att den utredningen ligger på justitieministern, på Morgan Johansson, så jag tänker inte utveckla direktiven och hur arbetet går med dem, utan den frågan får ställas faktiskt till justitieministern. Jag hoppas att det är förståeligt och att vi fokuserar på frågan om statens institutionsstyrelse, det arbete som bedrivs där, på de säkerhetshöjande åtgärder som har gjort, det som behöver vidtas ytterligare. För jag vill hemskt gärna understryka en enighet till stor del i det som Mikael Damsgaard beskriver. Vi har ju en eskalerande situation när det gäller ungdomskriminaliteten. Det kryper längre ner i åldrarna. Det gör att så som man kanske bedrevs verksamheten inom statens institutionsstyrelse för ett decennium eller två sedan, det är inte i alla delar möjligt. Däremot har man en lång erfarenhet av att möta ungdomar. Låt mig också säga, så jag inte glömmer det, att när det handlar om säkerheten, kompetensen, att se till att man inte får avvikelser, det vill säga att man lämnar de här institutionerna, så kan det gälla såväl den som avtjänar ett LSU som den som har ett tvångsomhändertagen och alltså sitter där på LVU som grund. Så det säkerhetshöjande arbetet är väldigt viktigt precis att bedriva. Alldeles oavsett vad man kan tycka om var en LSU-ungdom skulle avtjäna sitt straff. Jag vill också säga att när man talar om, och som Mikael Damsgaard beskrev det, ungdomsfängelser. Om det kallas ungdomsfängelser eller anstalt eller institution med en mycket hög säkerhet. Jag tror att den som besöker både Södertälje och Kalix idag och framförallt när man har vidtagit ytterligare åtgärder med perimeterskydd och så vidare kommer uppleva att det är nog inte så väldigt mycket som till det yttre och till säkerhetsmässigt egentligen ska skilja sig åt från kriminalvården. Men det som skiljer sig åt, som jag inte tycker man ska underskatta, det är ju innehållet i verksamheten, där kriminalvården själva beskriver att de inte har den erfarenheten. Man är inte van att vårda, behandla och helt enkelt möta så unga människor. Jag tycker också att det ligger någonting i det faktumet att man är 15, 16, 17 år och inte sitter på slutna anstalter inom kriminalvårdens regi. Men säkerheten måste vara enormt hög. Vi ska naturligtvis inte ha vare sig fritagen men inte heller avvikelser i den omfattning som vi ser. Helst ska det vara så nära noll som det bara går. Men att ha en fungerande skolgång, att ha en behandling som är anpassad efter unga människor och eventuell vård, det menar jag att statens institutionsstyrelse har goda förutsättningar för, men måste bli ännu bättre. Så det handlar både om säkerhetshöjande insatser och om kompetenshöjande insatser generellt i myndigheten. Jag vill också säga att
utan att gå in för mycket på direktiven när det handlar om att diskutera vad kan man tänka sig. Men det som har kommunicerats när det gäller direktiven till den här LSU-utredningen, det handlar om att också titta på det faktum att oavsett hur gammal man var när brottet begicks, är det så att domen faller om man har fyllt 18 år, så finns ju den möjligheten redan idag att kunna placera på inom kriminalvården. Ska man göra det i större utsträckning, så att inte ta hela den gruppen från 15 år, men att titta på de som faktiskt får sin dom efter att man har fyllt 18 år, att särskilt titta på det. Så mitt svar är egentligen att det är ju inte tillfreds förstås att vi har den typen av frigivning eller avvikelser. Det är också väldigt otryggt att arbeta om man känner att säkerhetsinsatserna inte är optimala. Om man känner att man helt enkelt inte känner sig trygg på sin arbetsplats. Det är inte minst viktigt också för den personalen som arbetar där. Så säkerhetshöjande insatser, ett arbete som bedrivs väldigt intensivt ska jag säga inom ramen för SIS. Och jag tror att det är vad man egentligen ska benämna både Södertälje och Kalix med ännu mer säkerhetshöjande insatser. Det är nog mer semantik. Tack. Tack för det. Mikael Damsgaard, Moderaterna, varsågod. Tack för det, talman. Ja, att flytta ansvaret för den slutna ungdomsvården från SIS till kriminalvården, det löser naturligtvis i sig inte alla problem. Det är också en förändring som behöver utredas ordentligt och en omorganisation behöver också föregripas av en noggrann planering. Men inte desto mindre handlar det också om att ta en riktning och där jag ändå ser att det är ganska skilda logiker mellan att bedriva en verksamhet med grund i LVU, LVM respektive LSU, där de har blivit dömda till brott. Och det är uppenbart att säkerheten idag vid SIS ungdomshem inte är tillräckligt god för det klientel av grovt kriminella ungdomar som idag är dömda till sluten ungdomsvård. Och rymningarna som jag var inne på mitt föregående anförande är ju ett exempel på det. Men ytterligare ett tecken på den allvarliga situationen är ju det ökade antalet incidenter med hot och våld på institutionerna. I myndigheternas årsredovisning går att utläsa att antalet incidenter med hot och våld mot personal ökade med 22% mellan 2017 och 2019. Och antalet incidenter med hot och våld mellan ungdomar ökade under samma period med 48%. Även om Statens institutionsstyrelse har påbörjat ett arbete för att stärka säkerhet vid ungdomshemmen, så menar jag att det är ändå tveksamt om Statens institutionsstyrelse långsiktigt bör vara den myndighet som ansvarar för genomförande av straffrättsliga påföljder för allvarlig brottslighet. Men jag vill ändå säga att det arbete som SIS har påbörjat och nu gör är viktigt. Och flera åtgärder, till exempel genom att de två institutionerna med förhöjd säkerhet går i önskvärd riktning och skulle dessutom kunna utgöra byggstenar till en framtida enhet inom kriminalvården. Det är också tydligt att tryggheten och säkerheten även i den delen av verksamhet som arbetat med LVU-placerade ungdomar behöver förstärkas, som du också var inne på. Och det är viktigt att det arbetet fortgår parallellt med den slutna ungdomsvården och att det organisatoriska hemvist utreds. Och det finns ju även bland LVU-ungdomar många ungdomar som är placerade på grund av kriminell livsstil. Men trots det så menar jag ändå att det är tveksamt det här att man har ungdomar placerade tillsammans enligt LVU respektive LSU. Det är väldigt skilda grunder. Och jag välkomnar därför myndighetens beslut om att ungdomar som är dömda till sluten ungdomsvård inte ska vårdas på samma avdelningar som de som är placerade enligt LVU. Men jag ställer mig ändå frågande till om det är lämpligt att LSU-dömda och LVU-placerade överhuvudtaget ska vårdas på samma institutioner. Så en följdfråga är därför om statsrådet tycker att det tillräckligt att de två kategorierna vårdas på olika avdelningar eller om de också borde vårdas på helt olika institutioner. Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, tack för talman. Jag tycker inte det låter som att Mikael Damsgaard och jag är så långt ifrån varandra. Ibland så tror jag kanske att det handlar mer om
kanske både informationen från Statens institutionsstyrelse och kanske ibland också, som jag beskrev tidigare, vad man ser framför sig när man säger ungdomsfängelse kontra institution eller Statens institutionsstyrelse. Statens institutionsstyrelse, avsikten är ju att det ska finnas verksamhet i Södertälje och i Kalix som bara är LSU-verksamhet. Så det betyder att man kommer inte möta LVU-ade ungdomar. Men det är viktigt att säga att när vi läser om att det kan vara avvikelser eller det händer en incident på någon av institutionerna, så kan man inte säga att det är ett likhetstecken mellan att det är någon som har begått ett brott som är skälet att personen sitter där. Så incidenter med hot och våld, oron, otryggheten hos personalen, behovet i institutionsverksamheten att höja säkerheten, att öka kompetensen så att man vet hur man ska agera i olika situationer, hur man ska bemöta våldsamma ungdomar. Jag menar, det är ju väldigt många fler förstås som är LVU-grund eftersom de utgör en större andel. Men de är också en stor del. Det är viktigt att säga, så att det här arbetet som bedrivs, det ska göras med omtanke om alla de ungdomar som finns där. Många av dem är svåra att vårda, att behandla. Det är viktigt att ha en dialog, inte minst, vilket också när utredningen ska titta på. Vad händer efter att man har avtjänat sin LSU-tid? Det finns ju villkorlig frigivning och det finns uppföljning på ett annat sätt från kriminalvårdens sida. Det vill vi också ha inom ramen för Statens institutionsstyrelse. Att titta på hur man har motsvarande villkorlig dom. Det där ska absolut inte underskattas. Det är alldeles för många som för snabbt efter att man har frigivits befinner sig på orten igen och i föräldrahemmet och så vidare. Och så kan man återuppta sitt levande. Det har ju inte riktigt med SIS att göra, utan det har ju med hela kedjan att göra. Där måste vi se till att man får bättre förutsättningar. Jag vill också säga, inte för Mikael Damsgård, för han vet det, men möjligen andra som lyssnar, att alla som vistas på en SIS-institution gör det därför att man måste ha en låst avdelning. Man har helt enkelt försökt på andra sätt i samhället att ge vård och behandling och bryta ett beteende som är destruktivt kanske. Så det är ju alltid låsta institutioner. Nu säger generaldirektören väldigt tydligt hur arbetet är tänkt att gå till. Nämligen att Södertälje, Kalix, där ska man ha LSU-ungdomar. Det kommer vara en säkerhet som är högre än vad vi någonstans idag inom SIS har. Och det är därför jag säger att om man söker en högre säkerhetsnivå så tror jag egentligen att man kommer kunna se det. Frågan är ju vem som egentligen och hur vi på allra bästa sätt ser till att de ungdomar som alla de som är på SIS och inte minst de som då har dömts för grova brott, annars skulle man ju inte dömas och sitta på en SIS-institution. Hur ska vi se till att ge dem en bättre behandling och vård, klara skolan och så vidare, för att de i mindre utsträckning ska återfalla i brott? Det måste ju vara syftet oavsett om det skulle vara kriminalvården eller SIS. Och i dagsläget så är ju bedömningen att SIS har en helt annan erfarenhet och kunskap av detta. Om de dessutom höjer sin säkerhetsnivå, se till att dela upp inte bara på de institutioner som jag nämnde utan också i övrig verksamhet, så ska man på olika avdelningar vårda, behandla, hantera LVU-ungdomar och LSU-ungdomar för sig. Jag tror att det är väldigt klokt. Tidigare såg man inte samma behov av det, men som jag tidigare sa, det är uppenbart att kriminaliteten kryper längre ner i åldrarna. Det är väldigt rått många gånger och det krävs både för att de ska få bästa möjliga förutsättningar när tiden på SIS-institutionen löper ut, men också för att personalen ska känna trygghet, att man ska vilja arbeta, kunna arbeta och göra ett bra jobb inom SIS. Tack så mycket, Mikael Damsgård, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Ja, det är väldigt positivt, fru talman, att de här två institutionerna med höjd säkerhet inrättas och att det blir exklusiva LSU-institutioner. Men frågan kvarstår dock om LSU-ungdomarna helt och hållet ska skiljas från LVU-ungdomarna. Så tolkar jag ännu inte svaret, utan jag tolkar svaret att man har två institutioner med högre säkerhet, men att det kan finnas LSU-ungdomar på avdelningar även på de andra institutionerna. Att Statens institutionsstyrelse står inför betydande utmaningar, det kan nog inte understrykas, så det framgår inte minst av den här debatten. Och inte minst gäller det den slutna ungdomsvården. Och kanske är det delade ansvaret mellan Socialdepartementet och Justitiedepartementet i Regeringskansliet, respektive mellan Socialutskottet och Justitieutskottet i riksdagen, en förklaring till
vad man skulle kunna beskriva som en bristande politisk vårdnad om myndigheten och dess verksamhet. Ett delat ansvar blir ju så lätt ingens ansvar. Det är positivt att regeringen nu tillsätter en utredning som ska se över den slutna ungdomsvården, men att regeringen i direktiven varken får i uppdrag eller att utredaren i direktiven varken får i uppdrag att föreslå höjd maxtid för den slutna ungdomsvården eller att utreda den centrala frågan om vilken myndighet som är bäst lämpad att bedriva den slutna ungdomsvården är för mig svårt att förstå. Jag vill i alla fall tacka Lena Hallengren för en intressant debatt och ser fram emot att fortsätta diskutera hur den slutna ungdomsvården liksom SIS verksamhet i övrigt kan utvecklas. Tack så mycket. Tack för det. Socialminister Lena Hallengren, slutanförande. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Och tack igen, Mikael Damsgaard, för en viktig debatt och en trevlig ton. Det är ju en utmaning, inte minst för Statens institutionsstyrelse, men också för kriminalvården och för samhället i stort, hur vi ska hantera den grupp ungdomar med ett väldigt stort våldskapital. Det är ingen tvekan om att det har krypit ner i åldrarna, och jag ska inte ställa en fråga, för Mikael Damsgaard kan ju inte svara nu, men en sak är att prata om 18 och de är i gränslandet, men vi talar ju ändå om faktiskt allt från att man är straffmyndig 15 år, och någonstans så menar regeringen i alla fall att 15, 16, 17 år ska inte in i kriminalvården och sitta med vuxna kriminella straffade brottslingar, utan att vi ser framför oss att däremot en grupp som faktiskt fyller 18 år och som faktiskt har 100, de är så gränslande så när domen faller har de fyllt 18 år. Det vill jag att man särskilt tittar på i den här LSU-utredningen, om det faktiskt är SIS eller om det då ska bedömas att man är myndig och att man därmed skulle kunna avtjäna sitt straff inom kriminalvården. Jag vill också säga att det är ju ett viktigt arbete som Statens institutionsstyrelse har påbörjat, har drivit under en tid. Jag vill också säga att Statens institutionsstyrelse och kriminalvården har ju en nära samverkan för att se till att kriminalvården också bidrar med de kunskaper som finns i det säkerhetshöjande arbetet. Men det handlar om att möta barn och framförallt i det här fallet kanske mer unga vuxna, så har Statens institutionsstyrelse mycket längre erfarenhet och upparbetade processer, program, behandlingar och så vidare. Och inte minst en skolverksamhet som är väl utbyggd för den gruppen. Och det är ju helt avgörande. Lyckas inte de bryta sitt destruktiva beteende så riskerar vi ju återfall förstås när de sen lämnar. Jag vill också säga att det delas mellan social och justitie både i riksdag och regeringskansli och kanske på andra håll ska inte ses som att det inte är någons ansvar. Jag tycker att vi alla tar väldigt stort ansvar. Det är ett stort intresse och engagemang för Statens institutionsstyrelse och det är ett viktigt arbete de bedriver som jag också tror kommer ge resultat. Tack. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 350 av Mikael Damsgaard, Moderaterna, angående säkerhetsbrist.